Svenska Johanna och hennes familj har fått sova på ett stengolv i en skola på Rhodos efter att ha evakuerats från skogsbränderna på ön. Och det är flera hundra svenskar som har fått evakueras från sina hotell, och en av dem är Mattias. Vänta på att bli evakuerad. Inte hört så mycket när det blir. Tappat tiden i detta kaos som har varit. Men nu är det lite lugnare. Och Greklands polis säger att evakueringarna som sker nu på Rhodos är den största någonsin som har gjorts för en brand i Grekland. Uppskattningsvis så är det totalt 19 000 som har evakuerats, varav 3 000 via havet.